Och nu ska det handla om polishästar. En del av er kanske tycker de är stora och lite skrämmande. Som ryttare tycker man att de är väldigt ståtliga. Varför använder man polishästar, Leif? Ja, det är ett väldigt effektivt övervakningsinstrument, speciellt när det är stora folksamlingar. Folk är rädda för hästar, enkelt uttryckt. Och om du kommer då flanka med ett halvt ton så här, då flyttar folk på sig. Mm. Och så att det är i vissa situationer ganska oslagbart instrument. Va? Problemen är ju kusarna själva som kan vara ganska nervösa, och därför måste man ha en särskild sort som får bli polishästar som inte är så hispiga då, enkelt uttryckt. Och jag fick ju chansen att vara med då polisen tränar sina hästar, och det var ingen vanlig ridskolelektion, det är inte. Vi ska till polisrytteriet i Stockholm. Jag var polis och så sökte de folk hit, och jag har ju ridit hela mitt liv, och så tänkte jag att jag ska, ja, men det kanske kan vara bra att kombinera polis och ryttarjobb. Ja. Och så kom jag in, och det är 18 år sedan, och jag har inte ångrat det en dag. Det är ett fantastiskt jobb. Men det kan ju gå rätt vilt till, du blir aldrig rädd. Jag känner mig trygg i sadeln. Jag kände mig nog tryggare i sadeln än på backen, kanske. Ja. Men kan du ge något exempel på någon riktigt hetsig och extrem situation? Jag tror de flesta ryttare skulle säga det när de var nere under Göteborgskravallerna. Under EU-toppmötet? Ja, att det var en extrem situation. Varför då? För det våldet som hästarna möttes utav. De kastade så väldigt mycket sten, och att på den tiden hade inte vi den skyddsutrustning vi har idag. Skyddsutrustning, vi har ju en häst här mitt emot oss. Ja, han har ju, Janke här då, han har en nosplatta för att skydda nosryggen här. Sam, han vill inte gosa med dig, vänd dig om. Och sen har han då ett visir för att skydda ögonen. Och det är framförallt mot färg har de använt att kasta, så att hästen alltid ska kunna se. Och sen har han ju skydd på benen. Sen har ju Ingegärd som rider, hon har på sig stora skydd här under för att skydda bålen, axlar, armbågar. Och även under de här chapsen som hon har på sig, så har hon knäskydd och lårskydd på sig. Plus en skottsäker väst. Vad väger det där? Sammanlagt ungefär 23 kilo utrustning plockar vi på oss när vi ska ut under de situationerna. Då hoppar man inte lätt upp och ner på hästen? Nej, det gör man inte faktiskt. Och de står helt stilla. Otroligt. Det här klarar ingen ridskolehäst. Nej, det är inte värt att pröva. Men hur är ni beväpnade då till häst? Tjänstevapen. Ja. Jag har pepparspray. Som radion förstås då. Och sen kan ju inte vi använda en vanlig batong. Utan då har ju vi den här pisken då, som om någon kommer för nära hästen och kan försöka och ja, vill ta tag i dem, börja hänga sig i tyglarna och sånt, då får vi freda oss med den här. Kom igen, Eva. Nu motar vi demonstranter här alltså. Ja, orangea. Ja. När det bränner till och börjar kastas, då sitter vi för det mesta i vanlig ridhjälm. Och då gäller det att kunna vara lite snabb och ta upp den vita skyddshjälmen som vi då har. För nu kan det vara riktigt Nu kan det vara riktigt stökigt. Ja. Och stenarna viner, och då fäller vi visiret. Vi vänder snett igenom. Jättebra, Camilla. Ställ höger. Bryr inte om röken, utan bara ställ åt andra hållet. Jättebra. Skritt. Vi håller skritten. Och nu håller vi igen, Camilla. Och går ut på kedja. Håller vi igen så de hinner ändå gå lite framåt. Kolon på två vänster varv. Och det här kan vara utanför Råsunda, fotbollsstadion. Bra. Ja, bra. Duktigt.
Jättefint. Kom igen, tråd! Nu tycker jag vi tar bort det här störningsmomentet som är i mitten. Vi vänder upp. Och kedja! Kedja framåt! Kom igen, tråd! Sakta! Nu är det fotbollshuliganer här. Ja, de här är hyfsat vänliga, men vi ska flytta dem, så använd kommunikation för att prata med dem. Vi får backa nu. Backa! Vi får backa! Vi måste backa nu, det kommer backa. Andra. Ja, det var backa här. Tack så mycket. Så. Vi måste flytta er. Ja. Bra, jättebra. Bra, vi har halt. Tack så mycket, det är mycket bättre att vi står här, för det ska gå ett annat. Bakom. Tack så mycket! Hästars instinkt är ju faktiskt att fly faror, så det är ju väldigt få hästar som lyckas stå ut med det här, eller hur? Ja, det är ju flyktdjur. Va? Ja. Flockdjur och flyktdjur. Jag lärde mig rida på rytteriet faktiskt. Jag träffade din gamla ridlärare där. Ja, det är bra. Hon kan rida. Det betyder bättre vad jag kan. Men jag har faktiskt aldrig blivit avslängd av en polishäst. De har man väljer dem ut efter psyke, va, så att de är helt enkelt betydligt mer stabila än hästar i genomsnitt. Mm. Och så tränas de på ett annat sätt. Men varför är det bättre att rida in i en folkmässa massa än att köra in en polisbil? Ja, det är bland annat skaderisken minskar ju om du har kontroll på din häst. Så sen är det väl så enkelt då att många människor, de är faktiskt livrädda för hästar på goda grunder, så de flyttar på sig. Och om du då kan trycka undan någon med bredsidan på någonting som väger 500-600 kilo, så är det något annat än att försöka mota dem själv. Och köra in i folksamlingar med fordon, det är ju inte aktuellt. Va? Mm. Så att polishästarna är ett ganska vettigt mellanting. De påstår att det sker väldigt sällan personskador. Det är mest plåtskador, någon bil som får en sig en spark. Ja, det är riktigt. Det är väldigt lite skador i samband med det här. Sen jag tycker det är trevligt också på något sätt. Alltså.